det är inte god. Ja. Då kan jag äta den där sen. Mm. Det går bra det. Jag fick en Lisa förstår att jag ska upp till, titta. Jag ska upp till Stockholm sen. Jag ska ta ut patent på en utav mig egenhändigt uppfunnen komjölkningsmaskin. Ja. Och det god dag. Vad ska vara smörgås? Varsågod. Unna med skuffen för jag ska sitta. Ser väl min herre att platsen är upptagen? Upptagen? Ja, upptagen ja. Här är ju ledigt annars. Jag kan inte åka baklänges, jag ska sitta. Eller bli min väska, det där kan jag göra själv. Vad är för dumheter? Det här är väl troligen herrns hatt förstår jag. Den har visst blivit lite skrynklig. Drulle! Tack, Jönsgård. Det här ska ni sannoliken få betala. Tågmästaren! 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 Han blev visst ond. Ja, han blev visst det. Och nu ska han gå till lokomotivföraren och skvallra. Det tycker jag är barnsligt. Ja, det skulle aldrig vi ha gjort. Nej då. Skål då. Eller mjölk menar jag.